Hänt något, händer det något nästa helg? Nej, vad fan är det som ska hända då, menar du? Är det full fart nu igen? Fredriksson, och gå ut igår igen var ingen bra idé, märker man idag. Fredriksson, helt seriöst, körde du fullt ut igen? Ja, då är du helt otrolig i så fall. Jag hade aldrig orkat 2 dagar. Jag var knappt man orkat 2 dagar på Ultrafestivalen. Investerar du i aktier? Jag har lite men inte mycket. Jag har mest krypto. Mest lite Ethereum och Bitcoin. Det är typ där jag har min samling. Woho, Colombiana! Svårt att välja när det både du och Luggen eller? Man får hoppa emellan. Han har varit live i 6 timmar igen. Luggen har försökt bli influencer i 20 år nu. Jag har sagt till honom, håller tummarna. Går han och köper världens jävla börskamera. Ska du till Amaze? Är det nästa helg? Kör du likadant som innan Fredrik? Nej, men fy fan Fredrik. Men det är rätt gott. Hur mycket har vi köpt för idag? 120 lax. Du ska inte med Luggen och springa maraton i november. Där kan jag säga direkt på rak jävla arm att jag absolut inte ska. Jag kastar inte på mig ett par jävla gymnastik. Bara så där nu då. Nu är vi tillbaka. Alltså jag kan säga att den här har levererat. Den här har storlevererat. Vilka DJs är det som är där? Jag är fan lite småsugen på det. Men då vet jag ju. Kommer jag stå uppe på vippen och kasta flaska och gapa tills polisen griper mig. Tjena på det Brokey. Välkommen in Flows. Jag tänkte att idag. Ja, jag vann lönen. Men jävligt bra open faktiskt. När fick du din första? Ja, det var 16 bast i 100 år sedan. Med tanke på hur gammal jag är idag. Men det skiter vi. Jag frågar så här liksom. Vilka artister är det på Amaze? EDHZ säger Aniston. Jag frågar artister. Inte en smält chokladbit. Kom till Kisa på party. Nej, jag håller mig undan då. Jag pissade ner mig igår och nu är jag nysingen. Ja, det förstår jag. Fan, folk är riktigt sjuka alltså. Fredag söndag. Hur mycket har du investerat i bonusar för kvällen? 120 lax. Luggen har förlorat massa idag så ja, då börjar jag vinna då. Bara. Vart är mig i Smögen tror jag Fredriksson. Jag kan lösa allting, bara du följer med som ståkultur, det är inga problem. Tjena på dig Gizmo. Jag vann 7K på den. Fan vad fint. Ska vi dricka kråkvatten eller ballettvatten? Ja, det vet jag fan, jag håller mig undan ballettvattnet. Den här är bra. Kom ding ding direkt. 8-4. Det här är riktigt bra för att vara en salladslott alltså. Den här brukar ju vara totalt jävla sämst. Det är ungefär som att droppa ner 40 Frolex till 3 katter. De står ju bara och glor. De väntar på att det ska vara dricksvatten från Colombia. Ja, det vattnet ska inte jag i, men folk kan inte sluta dricka. Hellre sitter man som du gjorde i 2 veckor och tar hand om en 9. Hellre sitter man som du gjorde i 2 veckor än att ta hand om 9-månaders gravid fru. Hon jagar mig med stekpanna. Oskar, då finns det ju någonting som heter kapital. Trolla fram 10 så får du vara i fred. Oh shit, orkar man 2 helger i rad? Ja, jag vet Fredriksson, det är det. Det är, alltså problemet är ju, man kanske orkar, men orkar kroppen? Det är en annan framåt. Vad fan, jag känner så här, vi är live, vi har en skön stämning. Krippa är glad, snoppen är glad. Jag dricker en skön bebida, det är lite så här NJ-dryck med is. Jag har ätit en fucking pigelin, lillen är glad. Alltså, livet rullar på, kontot är glatt, det kommer vara tomt här snart. Allt är bra, Ante, hur är det med dig? Tjena på det, Lacho. Och det brände in här. Jag vet inte vart jag får allt ifrån, men jag är en sjuk man. Ja, jag tycker fan jag lever på gånger 3. Det här är ju helt odugligt. Torspins, den här kan slå. Fy fan, kärringen ville kolla serien, men jag vill kolla din stream. Hur avtalar henne? Alltså, så här, övertal. Det kan inte vara så jävla svårt. Vad är det för jävla serier då? Grey's Anatomy eller typ Sex and the City. Massa jävla kärringen som springer omkring för stora väskor och sen inga pants. Bättre kolla på Klipparna Kräft och snacka skit om staten och skit. Det är bättre. Jag tänkte också på en drömskola. Det var ju när jag var i din ålder då. Då tänkte jag bli rörmokare. Så kom jag på att det var helt ovärt att plugga. Så jag sket. Jag dricker vodka med varmt vatten. Ja, för fan vad gott det är. Fy fan vilken kombo. Fredriksson, ladda upp för Amaze nästa väl. Finns det några drinkbord kvar på Amaze? Jag står inte i något publikhav där kan jag säga. Får inte vara i fred en minut. Varför jävla dålig? Ska fan posta groggvirket? Ja, gör det. Vodka med nudelsappa. Fy fan vad gott. Nu skriver polisen. Hej, vi har sökt i 14 dagar och fortsätt söka. Vi har sökt det i 14 dagar, fortsätt söka. Så att det var någon jävla tomte som skrev på min YouTube-kanal. Han gör inte anmält det till Skatteverket för folkbokföringsbrott. Jag bara ring och hälsa från mig. Men fan bryr sig. Tjena på dig mamma, så hoppas det är toppen med dig. Jag har redan torskat för en gång, kan lika gärna torska 2 gånger. But if I let you go. Du vet Grogge, jag satt mig i timmar på efterfesten. Det visade sig tidigare att det var 68% vodka. Och skämtar du Fredriksson? Ja, det är inte konstigt att jag förlorar rösten och struphuvudet vart så här stort och svullnad. Det är sista gången jag dricker den skiten, det kan jag säga. Men Forsberg, du vet att jag har ju mer drama, jag har ju mer problem med drama som ligger och jäser. Jag har problem med mig själv. Jag ska ju liksom kolla i min spegelbild och se varje dag. Här står en biljonär. Här ska jag jobba. Här är skönt. Tjena Skatteverket här. Tjena, tjena. Lirat länge då. Jag börjar precis. Krippa här, dra mig, men bara lördagen, fredagen är horribel. Och då drar vi lördagen då. Jag ska säga det till damen när hon kommer ut nu.
ta med, mota mig. Så varför har Jacke köpt Rådals bargata? Och den jäveln ska jag ta ett snack med, kan jag säga. Jacke går inte att snacka med längre. Enda gången Jacke snackar bra är när han har fått i sig en liten pulverpåse. Då är det snart gått om brask. Jo, men det borde den ju faktiskt vara. Jag är ju en av Sveriges absolut största influencer. Så det är klart att jag ska ha en stor tråd. Sen att majoriteten i tråden kanske inte är så här skitkul att läsa om sig själv. Men ibland är det ganska gött att luta sig tillbaka. Knäcka en bebida. Två stycken snabba höger vänster. Och sen bara läsa. Det är ju en fin läsning. Sen kommer man på att liksom, man har 20 år i fängelse. Ja, jag såg det. Den där jävla badbollen ger sig inte heller. Men såklart, han har ju 18 000 i kallhyra och betalar. Det lär inte han kunna stå för länge. Enough is enough. Ja, men så är det. Jag menar, de säger åt mig, ja men gå live, Krippa, du är skitskön. Ja, vart fan är han med kroken då? Jag vet hur du gjorde 16 sommaren. Fan, vart jag sugen på Amaze, men jag som skulle hålla mig undan flaskan. Ja, det blir Amaze eller Marbella då. Jag är inte emot någon. Jag har lovat morsan och farsan en semester också. Plånboken skriker, hjälp mig, dra ur mig nu. Ja, båda kan det bli. Ja, det blir ju lätt en utomlandssemester innan. Men vi ska åka med lille mig innan hon börjar förskolan, tänkte jag. Varför har Jacke köpt Rosengård? Det var för att ingen annan ville köpa. Nej, jag är inte sans man av AIK. Är det dyrt att bo i Marbella som man vinner? Ja, det är faktiskt dyrt att bo där. Det beror på för sig vart du bor. Så här är det. Man kan resa i stort sett vart som helst. Allt handlar om vilken standard du vill ha på lägenheten och hur nära du vill ha allt. Ja, den här sög. Har du lovat mor? Ja, jag var där åter då. Så farsan har semester 3 veckor till. Fråga om vi skulle åka någonstans. Blir det någon Loki då? Det kanske det är. Ja, jag är i Linköping då. Ja, det kanske det blir, Mange. Det vet man aldrig. Lampa, lampa, lampa. Jag vill ha en lampa. Nu sitter vi och lyssnar på dig i högtalaren på campingen. Okej, Sesam. Välkommen till campingen. Krippade kräft här för att vinna slantar. Är det någon som sitter i en bush i fattig jävla hus? Fan, kom ut och kolla på streamen. Annars kommer jag kasta disktabletter med urin på. Så, nu vet hela campingen att du kollar på mig. Fan. Jag har träningsverk i njuren. Ja, jag har 2 skotthål i axeln. Gånger 2 bara. Här är inte bra alls. Timmy Pultra var bängen alltså. Gillar du Timmy Trumpet? Tycker han är lite halvsleten alltså. Bro, vad har hänt med balansen? Jag har tagit ut 40 lax. Sen har jag också investerat i bonusarna, gumman. Så vi får hoppas att vi vinner tillbaka balansen. Men jag måste trycka på F5 här för att inte uppdatera struppen. Ja, men det vet du. Ja, träning. Ja, exakt. Man har ju skapat träningsverk i käkarna. Vad är det här för jävla vinster? Ra på din blåa jävla ande. Ja, lite faktiskt. Lite gjorde jag det. Jag står lite kvar på samma scen hela tiden. Jag såg inte hela pryda heller, men en del så. Du tjänar på det strossi, det är väl jävligt bra eller? Vet du vad som rimmar på simma? Ja, dimma. Det ska vi snart. Jävla kung, ja, vilken idiot man är. Ja, det är sista gången vi spelar det här jävla Lacho Lajman-spelet. Alla fan står ju bara drar i Wild, sen händer ju inte ett skit. Har fan börjat kika på lungan? Ja, men han är bra faktiskt. Han är duktig. Jag har sagt till att han ska se till att ta hand om sin plattform. Man kan tjäna bra med Deg online. Sen kom han på att han hade 8-årigt fängelsestraff som väntar. Så han hinner tjäna pengar ett tag. Nu ska vi se vad balanten ligger på. Vi har balanten uppe på 5991 nu. Så att det är bra, vi börjar närma oss 60. Vad är livets ord, Kippa? Och ät skit och skit i alla andra. Nej, men lev life. Fire in the hole. Nu kommer flugan grinnan sen. Fire in the hole. Det här är riktigt fel. Luggo. Han har ju en 3 i alla fall som ligger och väntar. Han har ju 3 jävla fina bonusar. Eller vad säger år. Men det är lugnt, jag kommer besaka honom när han sitter. Det är jag och Ernstberg som dricker förbi. Krippa, har du kört Tomorrowland? Jag har faktiskt aldrig varit på Tomorrowland. Det är för många dagar för mig, jag orkar inte den där skiten. Tjena på dig Dio, välkommen in gubben. Ska vi dra och fiska lite Big Bass? Det kommer. Varför ska han till kåken? Han har svårt att hålla sig på banan ibland gubben. Men det ska vi, någon dag ska vi, Fredriksson ska också dit snart, jag med. Vi har väl saker att hämta på den jävla skitstället. Nu börjar det hända. Jag kommer inte ihåg hur många XR vi behöver för att gå plus minus noll. Tjena på dig Hilda, välkommen in. Är det någon jag saknar på den här streamen så är det du. Hur har dagen varit? Känner du dig stolt? Alltså, värmer det till kroppen? Du är inne på streamen nu, välkommen in i värmen. Jag lyfter in det, känner dig välkommen. Fy fan vad jag och Berglund var ute och slidade i stan igår. Blev flask för 5 papp. Och fy fan, inte så mycket då. Den kan ändå överleva. Varför streamar Lugge man? Jo, hade han gjort det, då hade jag åkt ner till Kalmar, det kan jag säga. Banan är väl för fan det enda Luggen håller sig på. Han är duktig på banan då. Fy fan. Om jag skriver manus, kan du sen kan jag en gång för alla. Problemet är att jag är jävligt dålig på att prata alltså med manus eftersom jag pratar jävligt mycket för mig själv. Vad är det här? Är det dåligt? Men vad i helvete? 705, det är inte fyskam. Helt okej ändå. Tack Rippa, jag mår jättebra. Fan vad nice. Kan du lösa mod? Svenska krokodilen, ska du ha en liten mod? Sköter du det då?
vill du spela golf i Linköping imorgon? Nej, det kan, jag och min dotter den här veckan, det blir ingen golf för mig. Det kan, sen är inte jag så jävla bra. Jag var caddy en gång i tiden, men jag gick runt och snackade om allt annat än att kolla på banan. Day of Dead blir nu. Day of Dead. Börsigt. Nej, Dio är inne med, han håller koll på det här. Jag sköter mod. Mycket bra. Är det konstigt att du fortfarande... som att du vill att Ramat ska vara kvar. Ja, men Marlboro Gold, börja inte skill på mig, gubben. Jag skiter, jag uppdaterar för fan knappt YouTube. Jag är den enda svenska kreatören som har bevisat att jag inte behöver YouTube som inkomstkälla. Snacka om att sätta dit folk. Varför funkar det här spelet nu? Kom igen nu, det här ska upp. Så ja. Kodnamn Kiki, fy fan, nu är han inne. Nu är påsen inne. Ja, hon mår bra, Alexander Karell, hon duschar just nu. Har lite tända ljus där inne, du vet när tjejerna ska ta hand om sig själv. Precis innan man har tagit hand om det. Och fy fan, den här var stark då. Ja, då tar det stopp. Då är det totalt kört. Ömerkrippa så får man... Du kommer få en mod. Jag ska se till att du fixar det. Jag kan säga så här, Molbro. Du kan inte säga att de drar speciellt mycket tittare med tanke på... De hade väl 250-300,000 tittare innan på sina kanaler, va? Tycker han ju är nere på 40. Och då får du ändå tänka på att han slickar Jockes arsle. Det finns ingen som slickar hans rövor så mycket som han gör. De är losers, där tjänar på tuben på månaden. Två veckors arbete. True story, nej, det är ju fan mindre än två veckors förresten. Ja, det är riktigt mycket rövsmör alltså. Svenska krokodilen, han är riktig legend. Han borde egentligen ha en sjön. Alltså, vad är det som händer med den här slotten då? Han levererade direkt 6,75. Nej, jag har många, alltså Lillguru, många av de videorna ligger kvar. Dels på den här datorn, så ligger väldigt många på laptopen. Jag har jättemånga gamla krippavideos. Jag tänkte att jag skulle börja köra lite goa reaktionsvideos igen. Du vet sådana här riktigt, du vet sådana här hårda som man nästan förlorar kanalen. För nu kan man liksom, skulle något hända med kanalen, då är det ändå sådär, då kan man lika gärna gasa fullt ut. Det har ju varit nära på gång. NBA Melvin, kom igen, Lebandit. Ja, men vi kör den lite, kör lite Lebandit sen. Vi ska se till att tömma ut de här gravstenarna först. Sabun på titta, han är skön. Det är alltså så sjunger små grodorna. Den är så jävla sjuk den. Ja, jag vet Lillguru, men ja, det är mina Dr. Beats by Dre-lurarna. Jävlar vad rå man kunde vara på tuben då. Du vet att det är idag, vet du. Kanalen flyger iväg som ett jävla vykort. Tillbaka till Drömbergstaden imorgon efter tre veckor på vitt runt i Sverige. Fy fan vad skönt, men det är inte fyskam ibland. Det är inte kul att vara hemma hela tiden heller, är det inte. Vart ska han nu då? Bra, ut med Wilden. Hur, är det evighetsfreespins eller vad fan är det som händer? Vad är det som händer med den här? Den här kan slå, va? Ja, det var mycket bättre. YouTube var mycket, mycket bättre förut. Alltså, den här levererar ju. Alltså, det är första gången vi spelar det här spelet. Den här känns ju lite muerto-stuk på den här. Gamla kärringar och massa hjärtan och skit. Den heter Day of Dead, det här spelet. Och jag kan inte säga att det här spelet var så jävla dött. 18 lax rakt in. Boom! Alltså, jag kan säga så här. Det ser bra ut. Fundera på att flytta hem till morsan och farsan och hitta Gud eller något efter den här. Ja, jag fattar det, Fredriksson. Det är ju det. När man har varit ute och sladdat och varit på, alltså då är det hårt. Det är inte bara att sluta ögonlocken och hoppas på att saker och ting blir bra, utan det krävs fysisk terapi. Man måste gå till botten med sig själv. Men när man kommer till det här stadiet, man känner att man bara gräver och gräver och man bara hittar nya fel, då är det dags att lägga locket på. Mycket bra spel. Ja, jag ska kalla in mig i den svenska krogen. Analys! Det verkar ju gå rätt bra idag ändå. Nu kör vi Juicy Fruit. Juicy Fruit. Tjena på dig Lennartsson, för fan, det är skitbra. Hur är det med dig? Kom in nu, det har gått jävligt bra hittills kan jag säga. Vi har investerat balanting för 120 lax. Just nu, jag ska kolla vad vi ligger på just nu. Vi ligger på 84, så snart kommer vi vara plus minus noll. Vi får se hur det går, vi har många kvar. Vart gömmer Tjena Lysasse? Han är väl i Sverige nu för att myndigheterna letar efter fanskapet. Skicka över en slant till Rasp nu. Nej, så alltså, vet att jag har lust att göra en sån här video bara för att reta upp folk imorgon. Åka till leksaksaffären. Lillen får välja leksaker för 20 lax. Men du kan ju räkna i kommentarsfältet på YouTube kommer vara då. Ja, det är i och för sig inte bra nu väl. Men nu då? Alltså jag kan säga så här nu. Nu börjar det hända någonting. Lugna ner dig nu. Det är precis mörkt i bakgrunden. Kommer in i en inbrott 20. Jag kommer inte se fanskapet. Han kryper omkring med ficklampa och kofot. Som den där jäveln på Lebandit. Bara... Kom igen nu. Den här kan bli bra då. Får man en jävla kiwi? Nej, jag bara, alltså endorfinerna här uppe. Du vet, 5 minuter innan stream så var det då vet du, jag sticker direkt. Och du vet, jag blir så jävla glad. Jag blir som en torktumlare som står på lågvarv. Du vet, kläderna är så jävla blöta så det funkar inte. Den bara snurrar. Hade de stått tenniskläder så hade de ju tagit allt jag äger. Som sagt, jag står inte skriven någonstans. Mig kan de inte ta.
Den här var stark. Jävla vita tänder jag ser ut av på streamen. Sen ser man mig i verkligheten. Folk bara, varför har du ostbågar i munnen? Man bara, för att du är glad. Megakippet smäller på. Fan vad suger man är på. Bara, nu är det jäger i? Ja, jag vet faktiskt inte om Hass ens kan. Jag känner inte honom. Vad dricker du? Bebidas? Nej, men så här enjoy-dryck. Varför säger, jag fattar faktiskt inte det. Hur fan kan folk säga att jag är avundsjuk på Rask? Jag är avundsjuk på Biltema cyklar och en liten koja. Oh! Nu är vi tillbaka. Fan vad fint, Oskar. Gasa på för fan. Jag tycker faktiskt att du ska börja där. Alltså släpp ut videosen nu. Sätt, alltså, du tänker bakar. Någon har hällt upp skiten med Jägermeister. Dra ut proppen. Ta allt de har. Det här var en bra. Riktigt jävla bra. Måste vi uppdatera men. Alexander Kardell, hon mår toppen, gör hon. Hon är inne och duschar när jag hör musik därifrån. Så hon står och håller på att raka så skit. Liten ding på den faktiskt. Hur mycket kostar det bonusen per spel ungefär? Det beror på vilket spel det är. Jag tror det dyraste är runt 20 000, alltså 2 000 euro. Men det är för att, alltså det är det som är så jävla gött när man kör bonushand. Ofta så vinner man tillbaka pengarna, så du har ju på löpande band hela tiden. Och därför kan man ju så här modda ut lite och våga köpa lite större. Du ser balanten nu. Det är fan, det går riktigt bra. Jag ska se hur många spel vi har kvar. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Vi har jävligt mycket kvar. Det här är bra chili hit nu. Ja, jag såg att Biden gav upp. Jag är inte så jävla insatt i politik faktiskt, om jag ska riktigt ärlig. Jag har värre saker för mig. Chili hittar den här jäveln. Ja, jag vet det liksom. Och då är jag nykter med. Varför hade jag inte på den här? Är det det här spelet nu? Jävlar, vänta. Chili hit Mega Ways. Är det den? Ja, det här är ju vanlig chili hit för fan. Där han. Ja, det är tur att man inte är insatt. I like Turkey. Nej, men vi har ju pratat, han har väl sagt, bett om ursäkt alltså på privat plan. Så jag tror jag nöjer mig med privat plan. Alltså privat jet. Alltså här ska allt ut offentligt. Det är varenda jävla fucking rad ska ut offentligt. Vart någonstans då? Hon har ingen mustasch så långt är vi med. Hon har inget hår på benen heller så långt är vi också med. Så vad finns kvar? Ja, det är huvudet i så fall då. Kör en abrakadabra. Ja, där springer Chloe runt och säger, hon gör så här till mig nu. Pappa, abrakadabra. Och jag trollar fram Ernst Berger. Vi brukar alltid prata om Aldra och Ernst Berger när lillen ska sova. Hon tycker det är så jävla kul. Hon bara, pappa, jag önskar att du var som honom. Och jag är där snart, kumma. Vad är det här för jävla smörbonus då? Du har tur, min fru har hår överallt. Och fy fan, Oskar. Men det är lugnt. Man kan älska ändå. Vad är det som händer nu då? Jag flyttar upp den här jäveln nu. Fan, vad hatar den vid disco i mina hörlurar. Trots att jag är 54 år så älskar jag när du går live. Fan vad glad jag blir, Milan. Är det någon som jag blir jävlig? Alltså nu berättar jag blir nästan sentimental. Men bara för att så här, jag är så jävla trött på den här jävla svenska gurun som springer omkring med någon jävla elgitarr och gapar om att ålder, att man ska leva efter sin ålder. Ja, så bara för att jag är 35, då ska jag sitta inlåst och kolla på Färg som flagnar i helvete. Det ger mig 10 med Bidon festival, jag är där. Det där gick skit, 168, den där slotten ska vi aldrig kolla på igen. Jag vet det, Thomas och Karina. Jag har blivit dålig på de här med spökvideosarna. Jag ska försöka lösa det. Jag kan inte lova för mycket, men jag ska försöka. Bush ska vi spela. Bushido nu. Bush. Hur fan står man med Bushido? Och så kollar den här jävla Bushido-skiten. Buss heter det ju. Bush. Där är han, Nudge. Är hon förbannad där inne eller? Jag tappar alltid fokus när jag kollar på telefonen. Jag måste hålla munnen. Jag kan kolla på den sen. Fire Two Holes. Den har jag faktiskt inte sett. Ja, jag vet. Men hon är duktig på att försvara sig nu. Jag har sagt det till henne. Du tar ingen skit. Framförallt inte av några jävla stensungar. Det är bara all in bara. Berström, tjena på det. Jag tar lite bebe i den. Jag fick en nysbit i morgon. LA eller Miami. Jag har bara varit på... Jag har varit 7 gånger i USA. Bara Miami-hållet. Key West, Florida. Alltså, Key West, Miami, Orlando... Clearwater Beach, det är Tampa i och för sig. Jag har bara varit på det hållet. LA ska sägs vara jävligt nice. Aha. Keep M King. Vi kommer till det sen. Vi har lite bonusar att öppna upp först. Har du gått på dem stenhårt nu? Ja. Ja, det är bra, gumman. De säger att du är på dem stenhårt.